Beep boop. Beep beep boop. Varför åker vi tillbaka till handen? Ja, det är roligare så. Varför åker vi tillbaka till handen? Det är kul så. Ta din mobil. Nej. Inte? Den är död. Nej. Jag kan kolla. Vi ska inte ha det, jag ska spela. Men den är död, går ju inte. Nej, precis. Se, kolla då. Vi måste ha. Så nu är ni mer laddad. Här tar vi laddan. Stockholm City och Kungsängen, välkomna ombord.
Vega. Ta powerbanken också då. Vad är det?
på dig den här också. Första våningen. Är kvar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Andra våningen. Kolla, pappa, ungefär har jag typ tio sidor spel. Och typ jag har tagit bort fyra sidor. Och alltså, kolla ut, pappa. Typ jag har typ 10. Och de är här inne. Har du spelat några spel? Ja, pappa. Va? Nej, jag har inte spelat. Jag har inte spelat nästan alla spel. Utom Mario. För de går inte riktigt. Men jag har bara dem. Vilket spel! Ja.
lite lastmare. Lite längre fram bara. Ja. Det är jobbigt. Alltså jag behöver typ pappa. Alltså jag behöver typ ta typ jättemånga spel i taget. Ska vi bara runt huset där, ser du framme då?
Nej, tack, men det är inte längre fram. Tror ni här nere bara? Ja, så att det skulle bli någon plikt. Vi kan dra plikten. Var lite fort det var nu. Det är lite fint. Det är lite fint också. Inte? Jag vill inte klara där! Det stod att han skulle typ byta något. Det är inte klart. Så jag har inte pratat på den. Jag har en björk! Vänta! Pappi! Jag jobbar på hamnen! Hallå! Här borta! Där är du, ja. Det är ingen här nu. Ja, men det är bra. Har du hela lekparken för dig själv? Ja. Men det är vem som jag tror som byggde den här parken. Ja, vet du. Den där är ju för liten den där gungan. Korsosken! Jag tycker det är jätteläckert det här. Har du aldrig varit här? Som ett litet café. Läckert. Kom och köp! Kom och köp! Pappa, kom och köp! Kom och köp! I världens godaste bullar! Det ser läckert. Jag tänkte att vi köper den!
Pappa, kan du komma hos mig i guldsmeden? Titta här uppe också. Pappa, tänk om jag är äkta diamanten. Och bam, ta diamanten. Skoda, skoda! Just det, vad heter han? Jag tycker det är jätteläckert ljus här. Kom och skratt lite golvar! Han var en liten kort i kakan! Gud vad läget är! Det är ingen kött vi betäcker alltså! Pappa. Här är fängelset. Knappen, vad ska jag? Ja, den här knappen. Kan du hålla in i den här knappen? Vad är det för knapp då? Får se. Gå in. En röd knapp. Hallå, är man där? Jag ska kolla in knappen. Jag får se vad händer. Varför har ni inte den där röda knappen, Stella? Just det! Pappa, bara vi hade GoPro så kunde jag klicka upp här och visa hur det ser ut där uppe. Ja, just det. Då kan man se in här faktiskt. Då kan man se lite grann. Pappa, jag klickar upp där. Min kärnaste butik! Yeah, yeah! Det är min kritik på inga saker för pengar. Alltså vem är i mitt rummet? Lasse Möja! Hjälp! Ingen svarar! Vad de? Ingenting för skatten nu.